Okay, das gibt die Grill fest. Du är snabbare än dem. Åh oh, nej, nu kommer det bli laggare. Oh shit. Ja. Jag tror du kan fortfarande kasta fler weakness på det känns så. 100%. Kommer du inte dö? Nej, jag kastar fire aspect. Mm. Men fire resistance på det så. Nej, det var inte kul. Nej. Men kolla en lava, kolla en lava. Ja, det här tar för lång tid. Please subscribe to my YouTube channel. It's all good, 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 good. Please follow me on Musical.ly. It is this guy host. Yes. Det var lite varmt upp faktiskt. Och du hade bara ännu mer lagg. Åh nej, vänta. Oh shit, det är fullt. Yes, det är nästan en fjärdedel. Wow, vad bra det. Alltså, varför ska det ta så lång tid? Wait for it. You need to wait. It's very soon. You need to wait. Very soon. It's very, very fast and quick on the lava. Wait for the end. It will be very satisfying result. Ja, nu kommer det gå fortare, Johan. Ja, vänta. Vänta, det gick. Ja, nej. Alltså, den är helt still. Kolla, jag kan ge hit. Då står det lagen helt ut. Men då kommer jag upp så du inte ska se villagersarna. Då kommer det gå fort. Det är sant. Högre. Du måste kolla. Högre. Nej, men det är snart här. Wait for it. It will come in. Yeah, it will come in. No. It's the best reaction. Yes. Very good. Hey, this will go on YouTube. Oh shit. Oh shit. It's coming. Almost there. It's almost there. God, it is coming on the villagers. Wait for this. You need to subscribe before you can see it. Yes. It's very dangerous. Subscribe to OnlyFans. Have you subscribed yet? I don't think you have. You need to subscribe before I show you this. Oh no, he escaped. He escaped the Matrix. Yes, now we're in the Matrix again. Okay, he's going inside. Tänk om det är radiot. Då får vi bygga den längre ner då. Okay, we can't show everything here. By next part 2, it's part 2. Go to my, subscribe to my YouTube channel, part 2.